Jag tycker att det är intressant att diskutera det när man ser hur brottsligheten i Sverige skjuter i höjden. Att faktiskt överväga om dödsstraff kan vara ett alternativ för de allra grövsta brottslingarna som har förstört en och flera människors liv. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.